byar, så är det fortfarande längst uppe i norr ett helt litet företag att ta sig in från enstaka gårdarna till tätorten. Vintermörket är ihärdigt och här får man ännu lite tid över ibland för till exempel en bok. De här snönerbäddade gårdarna, de ligger i Gällivare socken, en mycket milrik kommun som med sina 17 000 kvadratkilometer faktiskt är hela 1,5 gång så stor som Skåne. Är det svårt för människorna här att komma till böckerna så kommer istället böckerna till utbyarna, och det gör man så gärna från Gällivare Malmbergets folkbibliotek, för det är ett mycket levande bibliotek som kommunen, kanske tack vare en ovanligt ivrig bibliotekarie, gett goda resurser. Huvudbiblioteket ligger i gruvsamhället Malmberget. Flygbilden visar en av de karaktäristiska gruvlavarna, det vill säga ingången till gruvan. Själva samhället är välplanerat och ligger på en sluttning liksom ruvande på den rika järnmalmen. Ja, det är ett nytt samhälle, framvuxet vid sidan om Gällivare som ligger på 4-5 kilometers avstånd. Men så här såg det ut för bara ett halvsekel sedan. Den slitna jämförelsen med Klondike håller ganska bra. Det här var gruvsamhället i Födslovåndor, stridbart på många sätt. Det var inte bara spritförbudet uppe i Lappland som man kämpade mot och som födde de många lönngrogarna. Det var också den egenartade blandningen av färgstarka människor från alla delar av landet som bosatte sig här. Det sägs ofta i Malmberget att det här är ett samhälle utan djupare traditioner. Men folkrörelserna har hela tiden betytt oerhört mycket för utvecklingen här uppe. Och ett av skälen till att man byggt upp en slagkraftig biblioteksverksamhet är bland annat ett starkt behov av att hävda bildningsintresset. Det ska inte saknas något i det här samhället trots den geografiska belägenheten. Det har varit ett ledmotiv. Och bibliotekshistorien, den daterar sig från början på 1900-talet. Då fanns det bara 28 band att välja på. Det nya samhället är stöpt i den mall som man finner tillämpad på all ny bebyggelse vart man än kommer i landet. Och det är härifrån som bland annat bokbussen gör sina turer ut till kommunen. Vi reste med en dag till Ejevara, Nillivara, Satter och allt vad de 25 olika byarna på resrutten nu heter. I Satter träffade vi fru Linnea Aspemo som i regel läser ett par tre böcker i veckan. Jag undrade hur många böcker hon hinner läsa egentligen. Ja, det är svårt att säga för jag har ju böcker hemma också. Men nu blir det två i veckan. Får ni tid att läsa? Ni har väl ganska mycket att göra i hemmet? Ja, jag har ju 10 personers hushåll. Men... Och det blir ändå tid men över att läsa? Men blir det tid över att läsa ändå. När gör ni det? Ja, jag läser på eftermiddagen. Och ibland sen jag läcker mig på kvällen. Det kan bli ganska sent också. Ja, det blir ju ibland. Vem tycker ni bäst om? Vad läser ni mest? Ja, det är svårt att säga. Ja, jag läser ju Tornedals författare och så. Moberg gillar jag också. Varför det? Ja, för att han är ju sån där bygde. Han är ju sån där allmoge skildrare. Och det tycker ni bra om? Ja, jag tycker för jag liksom känner igen seder och bruk. Men till exempel Norrbottens egna författare, Björn-Erik Höjer. Ja, han är ju begåvat och skriver tjocka böcker. Men jag gillar inte riktigt svordomarna i boken, böckerna. Vad tror ni nu när tvn kommer hit till Norrbotten snart? Kommer ni att kunna fortsätta att läsa böcker? Ja, jag har liksom ett behov av att läsa. Jag måste nog fortsätta läsa. Sen träffade vi en annan bokvän, skogsarbetaren Hugo Isaksson. Jag frågade varför han läser så flitigt som han gör. Ja, det är ju det att man läser en barnsben så är man van med böcker och man älskar böcker. Och det är ju, man lär ju en hel del när man läser böcker. Hur började ert eget läsintresse?
Ja, det var ju det. Strax innan jag slutade skolan så läste jag ju allt jag fick tag i nästan. Men då var det ju inte så lätt att få tag i böckerna som var det nu. Hur kom ni över dem då? Ja, jag lånade ju när det gick att låna och köpte en del som man hade råd med. Vad är det ni helst tar tag i när lådan kommer? Ja, det är, om det är någon bra reseskildring så tycker jag bäst om det. Och av de skönlitterära författarna? Ja, det är ju de svenska författarna. Till exempel? I första hand Salje och Moberg. Det här är huvudbiblioteket i Malmberget. Det ligger vid den livligaste gatan i markplanet. Dämpad belysning, mjuk matta redan när man sätter foten innanför dörren. Öppna diskar, mattglas mot gatan så att de som går förbi lockas av skuggorna som skymtar vid böckerna. Varje detalj är i inredningen omsorgsfullt uttänkt och här finns alla kategorier låntagare. Och vi pratade med ett par av dem. Ja, ni tycker om Strindberg? Jo, jag tycker om Strindberg. Han är intressant att läsa. Spännande ibland och trevliga. Ni sitter ofta här vid Strindbergshyllan? Ja, mestadels så lånar jag till dem. Vad beror det på att ni har fastnat för Strindberg just? Ja, det är för att han har såna dramatiska utläggningar i sina skriverier. Och så är det mycket annat, allt möjligt nyttigt man får reda på utlandet. Han har varit mycket berest till det. Tycker ni om hans ironi, hans satir? Ja, då, det tycker jag är väldigt bra. Tycker inte att han är alltför elak av sig? Nej, inte åtminstone för karor, åtminstone kvinnfolk har han varit svår. Finns det andra författare också som ni har börjat läsa på äldre dagar? Ja, Sola, fransk författare, Tolstoj har läst och Dostojevskij. Det var tunga saker. Och Tolstoj. Jag vet inte hur många så. Tycker ni att de är svåra att förstå? Nej, det är inte alls. Man kommer sig in i sig då. Det är inte alls svårt att förstå dem inte. Ja, ni är gruvarbetare då? Ja. Och jobbar med vad i gruvan? Lokkörning. Hur ofta går ni hit till biblioteket? Ja, det är olika. Var 14 dagar, var tredje vecka. Ja. Vad är det som ni i första hand intresserar er för här? Ja, det är ungefär där man får impulser utifrån. Alltså man ser en film till exempel. Om man läser någonting som en tidning eller något sånt. Då kanske man får en impuls att man ska läsa en bok om det där ämnet och så vidare. Och så det skönlitterära har naturligtvis ett stort inslag. Vad heter favoriten där? Börjar med Hjalmar Bergman då. Hjalmar Bergman alltså, han är först och främst en god berättare. Och sen en utmärkt porträttmålare. Suverän porträttmålare som man ser att man lever när man läser honom. Varenda människa han beskriver. Ja, sen går vi till Lars Elin. Så det är också en god berättare, mycket ordrik. Men så, ja, så var han ju epiker, så de berättar på bred front och så vidare. Jag gillar honom i alla fall. När ni sitter nere i gruvan och kör lok, finns det någon tid över då att fundera på vad ni har läst på kvällen? Ja. Det är variabelt. Ibland är det jäktigt och besvärligt så man hinner bara tänka på jobbet. Ibland så har man ju tid över och då ramlar man väl gärna tillbaks till böckerna. Ibland går också boktåget ut på sin tur längs Malmbanan. Man får låna en egen rälsbuss där man tar 250 band som serveras till de SJ-anställda och bofasta samer som bor på sträckan upp till Kalixfors utanför Kiruna. Bokbussen stannar vid en 10-12 stationer. Det blir en sträcka på 9 mil enkel väg. Läsintresset är här också stort. Fritiden är riklig. Det finns ju ingen väg. Det enda framkomstsättet man har är Malmbanan. Ute i kommunen ligger självfallet
inte utlåningssiffrorna lika högt som i Malmberget och Gällivare som toppar statistiken. I Gällivare till exempel har man en utlåning på 3,9 band per invånare och år. Motsvarande siffra i exempelvis Stockholm är lägre. Där är den 3,6. 74 667 band lånade man ut totalt i fjol genom huvudbiblioteket, de fyra filialerna och 25 utlåningsstationerna. Den här boktågsturen gjorde vi en söndag förmiddag och under ett uppehåll på en av stationerna pratade vi med bibliotekarien Adolf Henriksson. Vad frågar man mest efter här uppe? Ja, man har ungefär samma litteratursmak som i ett fast bibliotek eller ett bibliotek var som helst i landet. Man, kararna vill läsa om jakt och fiske och fruntimmerna, de frågar efter romaner med kärlek i, naturligtvis. Vi har ett litet men gott urval, tycker vi, med böcker med oss, ungefär 200 volymer, och det är ett urval som gör att det ska vara lätt för människorna att hitta rätt bok. Det är ju ont om tid på det här tåget, så att alla vet att de måste passa vissa tider. Och därför så är det nödvändigt för oss att vi gör det lätt för dem att hitta de rätta böckerna. En annan ganska ovanlig företeelse i det här biblioteket är sagohörnan som under vinterhalvåret har öppet varje lördag. Jag tänkte att vi en stund skulle vara med och lyssna på sagan om kaninen Pricken vars olyckliga öde starkt fängslade barnen här. Meningen är att mammorna ska kunna lämna in barnen hit till biblioteket och sen gå ut på stan och i lugn och ro göra sina olika lördagsuppköp. Kära mamma, började han. Jag tycker om er allihop så mycket, men det är bäst att jag går bort ifrån er. En gång kanske jag. Sedan visste han inte vad han skulle skriva, så han satte bara dit sitt namn och la brevet på bordet. Så skulle han gå. Men när han kom i dörren vände han om. Det är bäst, jag tar med mig frukosten, tänkte han. Och sedan gick han. Det höll på att bli mörkt. Pricken hade traskat omkring i skogen hela dagen. Först var det rätt trevligt, nästan som en utflykt. Men nu hade det börjat regna. Han kände sig trött och ensam och lite grann rädd. Vart skulle han ta vägen över natten? Kanske han skulle gå hem i alla fall. Nej, han hade ju lämnat det där brevet. Pricken satte sig under ett träd och kände sig så ledsen. God afton, var det någon som sa. Pricken tittade upp. Det stod en annan kanin alldeles framför honom. Usch, ett sånt väder, sa kaninen. Jag är bara ute för att få lite luft. Pricken stirrade på honom. Han hade bruna prickar över hela kroppen och blå ögon. Han såg precis likadan ut som Pricken, bara större. Barn halvligger ju gärna när de läser och det går väl inte att ändra på de vanorna, och därför gjorde man på barnavdelningen möbler som så att säga var skräddarsydda för att passa barnens läsvanor. Biblioteket hör också en mycket avancerad stereofonisk anläggning
Och ganska regelbundet ger man grammofonkonserter. Just nu är det Miles Davis med stycken ur Porgy and Bess och Sketches of Spain. I regel är den här delen av biblioteksutrymmena fullsatt. Man har också gett 10 Beethoven-konserter och en Liszt-konsert för att nu ta några exempel. Bibliotekarie Henriksson ger den musikhistoriska bakgrunden, men många lånar också litteratur och läser sen om de musiker som man har lyssnat till. Den här Miles Davis-konserten gavs en lördag kväll. Vad tyckte ni om konserten? Den var bra. Hemskt bra. Det var inte för hårt smält inte? Nej, inte alls. Tycker ni om jazzmusik? Ja. För all del. Nu är ju inte det här jazzmusik i vanlig mening egentligen. Nej, det är klart, men man vet ju vad man kan vänta sig om Miles Davis. Vad är det för skillnad att sitta och höra på Miles Davis här och hemma? Går det inte lika bra att spissa på sin egen grammofon? Nej, det går inte lika bra. Varför? Det ger mer stämning att sitta här. Mer intryck av en konsert än hemma vid en grammofon. Och så är det mycket finare ljudresurser här. De har ju stereo och finare anläggningar och så. På söndagseftermiddagen, medan solen gick ner bakom dundret, fylldes biblioteket av en äldre publik. Staffan Westerberg gav Lars Forssells Narren och Lorcas blodsbröllop i sin dockteater. Vara och vara. Jag ser mitt hjärta som en stad av månsten. Rök i brutet januariljus som någon byggt i skuggan. Behagligt kan det tyckas av berg. Utan den tro som kan försätta berg. Lyssna. Det sover. Törnrosa. Och narren som står under ditt fönster. Januarihimlen med gitarren. Sjunger sedan 100 fåfänga år. Att avstå från att veta något alls. Från att hitta något alls. Nu ska lillen höra om den stora hästen som var rädd för vatten. Floden rinner sval, floden under träden rinner svart som natten. När till bron han kommer, sjunger han om sitt kval. Aldrig lillen drömmer om vad vattnet gömmer med den breda svansen i sin gröna sal. Somna nejlika, för hästen han vill inget vatten ha. Somna vackra ros, för tårar rinner
över hästens nos. Med sin silverfluga på den varma mulen luta sig mot vattnet ville han i alls. Ack, mot bergets väggar står han blott och gnäggar, så den döda floden stiger till hans hals. Stora häst i natten som var rädd för vatten, blodstängd snö som gråter, häst av gryningsrött. Hit får du ej komma, fönstret ska vi bomma med träd av drömmar, med en dröm om träd. Nu kan man möjligen tro att bibliotekarens viktigaste uppgift är att få så många böcker som möjligt utspritsade bland boklånarna. Men hur är det med den saken? Det kanske det inte är. Alltså, inte det mängden som gör det. Vi lägger nu mera an på kvaliteten. Vi vill att människorna ska trivas bland böckerna, hos oss. Och att vi överhuvudtaget känner att vi har kontakt med människorna här i biblioteket. Kommer det många människor och diskuterar vad de har läst? Det gör de rätt ofta. Vi går här och strosar bland varandra och rätt som det är så är vi inne i ett samtal om någon aktuell bok. Nu undrar man, är det här läsintresset där uppe något bristsymptom? Är det så att man kommer till biblioteket därför att man inte har något annat, kanske skojigare att göra? Det skulle jag knappast tro. Det här samhället som sådant bjuder på alla möjliga slag av nöjen för ungdomar och för andra åldersgrupper i samhället. Biblioteket är någonting annat, någonting självklart för varje medborgare i alla åldersgrupper. Den gamla sanningen tycker jag bevisats än en gång. En eldsjäl som tillräckligt kraftfullt arbetar för sina mål, han når dem i regel. Och Adolf Henriksson i Malmberget lever helt för biblioteket med dess vida verksamhet. Medan bokbussarna snurrar runt i småbyar och enstaka gårdar som nästan skyms av all nederbörd denna snörika vinter, så planerar man för nya idéer i Malmbergets bibliotek. En ungdomsavdelning där låntagarna tvärt emot mångas rekommendationer ska i hög grad få sköta sig själva. Bokbussens väg blir lång. Den som kör bokbussen i Norrbotten har hittills 70 000 mil bakom sig. Ute i byarna händer det att skogsarbetare tar sig ledigt från skogen en halv dag eller mer för att kunna möta bokbussen. Blir det inte ganska dyrbara boklån, frågade jag en skogsarbetare. Jo, sa han, och sen behövdes ingen fler kommentar. Han drog iväg med 9 band. Det finns en sorts tyst tacksamhet för böckerna som kommer.